Ett sweeper här, det var en video och idag så kör vi lite BO2 här, tillbaka med kilometerskontroller som sagt och spelar lite BO2, går 30-0 på banan hijack, spelar lite TDM, spelar med Novacom också, en polare, så ja, hans kanal finns länkad i description nedan för er som vill kolla in honom. Och så då, så jag går 30-0, går på Relentless, drar in en stealth shopper som gör att jag inte kan få nuclear då. Men hade man vetat att man hade gått flawless så hade man ju såklart inte tagit in stealth shopper då, men gick väldigt bra faktiskt. Jag har fått en hel del BO2 gameplays, väldigt många gameplays och så då. Så det kommer vara en hel del BO2 gameplays i bakgrunden framöver. Får se om jag kan göra någon mer like-kommentary på BO2, det är vad ni skulle vilja ha. Jag vet att CSGO är väldigt många som vill se och det kommer faktiskt komma denna onsdag, så blir det en CSGO-video för er som är lite intresserade och kommer vara ett lite hopklippt gameplay och så kommer jag snacka lite om rankerna i CSGO då. Vad jag tycker om dem och vad jag tycker ska förbättras och hur jag tycker rankingsystemet egentligen ska funka och lite så. Lite vad jag tycker själv då, mina egna liksom thoughts, eller mina egna liksom, ja, vad jag tycker om det, hur det ska funka och så. Mot vad det funkar just nu då, eller hur det funkar som sagt. Och, så det kommer komma en video på det på onsdagen, men vi kan ta försvarsmenten av veckan och Shimano commentary, 2 BO2 livecoms och en Minecraft-video då. En kaosig TDM på Nuketown på torsdagen och så var det onsdagen var en TDM på Meltown. Väldigt mycket TDM, men det är väldigt svårt att hitta något annat TDM tycker jag som är bra lobbies. Så att, vi får se om jag kan hitta någon Domination eller Hardpoint framöver, vi får se. Väldigt sugen på att spela lite Domination, men det är lite svårt. Det är väldigt många som inte går för flaggorna och det är ganska tråkigt att bara gå och kötta och sen inte vinna för att man inte tappar flaggorna liksom. Så kanske kan räcka någon gång om jag är full party eller någonting. I alla fall då. Men så CSGO kommer denna veckan då. Det var ju som sagt det som jag sa nyss, det var det som kom denna veckan. Jag kommer denna veckan som sagt Chilmans kommentar, CSGO på onsdag, det snackar om rankerna och sen torsdag får jag se vad det blir för live-commentary. Sugen på att köra någon live-commentary på typ CSGO eller Titanfall, något spel jag inte gjort på väldigt länge. Battlefield kanske, vi får se. CSGO känns lite mer just nu, jag har börjat spela igen faktiskt en hel del nu, jag har ändrat mina settings, ändrat min config uttaget, bytt sikte till tape-sikte då som sagt och jag tycker det funkar väldigt mycket bättre nu, jag spelar väldigt mycket bättre och mitt aim börjar hamna på plats igen i CSGO och jag tycker det är väldigt kul att lira CS just nu, så vi får se. Jag kanske kan nå en live-kommentary på det här på TDM eller någonting, eller någon funny moments framöver sen montage när jag sitter och lirar med några polare. Kanske kan räcka när vi kör lite matchmaking och så klipper ut det som ett funny moments liksom. Någonting sånt där nice i alla fall. Här drar jag in min första V-SAT, här drar jag även in stealth shopper då. Jag får 2 stycken V-SAT och 2 stealth shopper såklart eftersom jag går 30-0. Men så jag går på en Relentless. Som lite otur är att inte matchen är längre, för jag hade kunnat slänga in stealth shoppern och få en nuclear. Jag får en till stealth shopper som sagt i slutet och det blir lite jobbigt då liksom att man inte, som man säger, ja, han drar in den, men det är sånt som händer. Men i alla fall då, så fyller jag upp på söndag också. Men innan vi hoppar över till det och snackar om det så var det lite off-topic här. I alla fall då, så vi får se, det kanske kan komma någon CSGO live-kommentär. Sen blir det Minecraft på fredag då. Jag känner att det blev väldigt blandat i den här kommentaren då. Jag fyller upp på söndag också, vilket är väldigt nice. Jag fyller 15 år då. Så jag ska faktiskt köra uppkörning nu på moppe. Eller köra landstrafik, eller vad heter det, landsväg och stadstrafik nu då. På tisdag här nu imorgon då, så för när den här videon släpps. Och kommer bli väldigt nice, ska snart skriva upp också för moppekort, vilket kommer bli väldigt nice. Jag har en Derbi Senda R02 om ni undrar vad jag har för moppe. I alla fall, jag har mycket gameplays på lager, det händer mycket just nu, mycket gaming för mig, alltså väldigt mycket, riktigt nice triple här i slutet. Hoppas i alla fall ni tyckte om den här videon, ha en riktigt trevlig dag. Bye bye!